välkomna till Inspirationsfamiljen. Idag ska jag göra ett litet snabbprojekt. Min svärmor fyller 65, så jag ska göra en klätterställning till hennes clematisar på landet. Då har jag tjuvstartat lite här med Plattjärn som jag har valsat på jobbet. Jag har ingen vals själv. Och de ska då göra så att de blir lika stora. Och sen ska Armeringsjärn pinnar vara på insidan. 8 stycken. Och sen ska vi ha en krona på något sätt här uppe. Så vi gör en snabb video på det.